När vi talar om gängkriminella och de här skjutningarna som vi har sett öka drastiskt så talar ju flera partier om hårdare tag mot brottslingarna och satsa på fler poliser, men också då på hårdare straff. Du tror på sänkta straff. Hur då? Nej, vi föreslår väldigt sällan sänkta straff. Men det som vi skiljer oss från andra partier det är att vi är för att man ska kunna ha utslussning. Och Avskaffar man villkorlig frigivning, som många partier nu vill göra då finns ingen möjlighet att stegvis återanpassa en brottsling till samhället. och Tar man bort den möjligheten, då, kom, då säger i stort sett alla, då ökar återfallen. Om man så sitter i fängelse och kommer man ut direkt, det måste finnas en möjlighet att säga att säga under vissa villkor så får man en stegvis återanpassning till samhället därför att det är effektivare för att få människor att sluta med brottslighet. Jag skulle säga att forskningen är ganska entydig på det här området. Men om vi ser till exempel eh, mord. Flera partier talar om att normalpåföljden borde vara livstidsfängelse och det tycker inte ni? Ja, så livstid är ju i praktiken, om jag minns rätt, ungefär 20 år. Och då menar vi att det är bättre att till det straff som man tror att det blir. Därför att att även där är det så att Möjligheten att en brottsling återanpassas mm. är lättare med en tidsbestämning. Mm. Men Apropå det här med att sänka straff, det finns ju en så kallad åldersrabatt idag. Det vill säga att Man får lindrigare straff om man är i den här åldern som många gängkriminella och bilbrännare befinner sig i, mellan 15 och 18 år. Andra partier vill ta bort den här rabatten, men ni är emot det. Ja, det finns ju en skillnad i mogenhet om man är 15 år eller om man är 21 år till exempel. Och det tycker jag är viktigt att se, att man måste ju få ut de där människorna ur de kriminella miljöerna. Mm. Och det bästa är ju man kan komma in för att man har avhopparprogram, det brister otroligt mycket, att man har en bra utslussning och annat också. Jag tänkte på det i Almedalen, när alla hyllade KRIS, kriminellas revansch i samhället. Fantastiskt med tidigare kriminella som har ändrat sitt sätt att leva. Det är ju det vi vill. Då måste vi bygga en kriminalvård, ett straffsystem som gör det möjligt att när man har avtjänat sitt straff få en utbildning, få ett arbete, få ett hederligt liv. Och ibland så alltså Hade det varit så att hårdare straff sänker kriminaliteten generellt, då hade ju USA varit fritt från brottslingar. Jag har bott där, det är inte så. Men, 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 finns det... Spelar strafflängden någon roll, eh, vare sig då det gäller brottsling, brottsoffer eller det brottsförebyggande arbetet i din värld? Ja, det är klart att det spelar roll. Vi har redan varit inne på ett område det är att när det finns en högre straffpåföljd då kan polisen använda andra metoder. Och därför var det så viktigt att höja straffen för vapenbrott. Mm. Vi har varit med och tagit en ny sexualbrottslagstiftning de, där har ju straffen varit för låga och lagstiftningen har ju varit otydlig så att många upplevt att det inte ens är värt att anmäla och gå till en rättegång. Och då måste ju det justeras. Men ibland låter det som att bara man höjer straffen så minskar brottsligheten. Jag är ledsen att säga det, men det funkar inte så.